Och det är nu ni ska se inspirerade ut och glada. Social grej och träffas och sådär. Men det finns ju möjlighet att göra fler gånger. Kajak! 1, 2, 3. Kajak! Ja. So on the left we have Lasse here, actually in an Oro kayak. Which kind of Oro is it? That's a bay. Okay, it's actually the only foldable kayak today. Yeah. So what's that like? I've actually never tried an inflatable one, so this is normal. This is what you're used to. Yeah, it doesn't weigh that much and it's decent paddle. And after like 6 or 7 tries, now I know how to fold it. Okay, great. That long time. That little thing as well. But it's easy to carry with one hand, so... Great. Okay, perfect. Well, we'll have a good day today. We'll talk more to you on the water. Thank you. And on the left here we actually have Bengt, the Stockholm major kayaking expert, owning more kayaks than I do actually. And he's today for once sitting in a Lagoon 1 from Advanced Elements. So you seem to have lost half your kayak, Bengt. What's up with that? It's a very speedy kayak. It's the fastest kayak around, right? But it's actually this one, this was my first kayak. I really like this one. It does turn on a dime, doesn't it? Can you actually show that? How it turns if you're trying to turn as fast as possible? Yeah. So on the left we have Mikael, who's actually joining us for the second time in my Advanced Elements Expedition Elite Kayak. Last time we were out and at least I was jumping waves outside of Grisslehamn, northeast of Stockholm. And today we have a little bit of calmer conditions on the water, don't you think? It's colder. Yeah, it's a little bit not quite the same waves, right? Yeah. All right, so we're heading for City Hall. How's the kayak feeling? Yeah, it's feeling good. Yeah, everything's good. All right, well, let's go and meet those other kayakers. We have our younger paddlers, Lauren and Laura, who are paddling the itiwit X100 for the first time. Actually, this is your first time paddling, right? Yeah. All right, so I'm going to actually help tow them for a bit because we have faster kayaks up there, so it's a little bit unfair. And I have a fast itiwit X500. So I'm going to give it a try, and actually while they're still paddling, I'm going to try and tow them for a little while. So we'll see how this goes.
Right, so we're no longer going against the wind, and now we're heading towards our lunch break. This is a lot easier to paddle. In front of us we see Lagoon 1 from Advanced Elements, an Expedition Elite kayak from Advanced Elements. This is the itiwit X500. On a tow line behind me is an itiwit X100 Plus. We have another itiwit X100 Plus in front of us, an Oru kayak, and a Moki 2 further ahead from Kokopelli. Ja, du passar på att testa. Jag passar på att testa, ja, precis. Bengt, brukar inte du också ta med en kajak i kajaken? Jaha. Alltså, ni har ju plats för 2 och jag har bara en kajak som klarar 1, så då... Det var ganska mycket. Men vi tänkte korta lite för att det är lite vindigt idag. Faktiskt. Jobbig alltså. Ja, jag kände liksom att jag orkar inte blåsa ner den, blåsa upp den. Så jag tog den så här och gick genom stan och trodde att folk skulle tycka att jag var jättekonstig. Det är Barcelona, det var inte någon som lyfte på ett ögonbryn. De bara, vadå? Det är klart jag gör. Alltså ta i med knäna, använd absolut inte ryggen. Ja. Du ser, där kan du knäcka. Ja, nej, men vi är ute ganska ofta och tälta och håller på. Så att så det här gör vi ganska ofta. Det är ganska bra. Man förbereder och så bara ha i termos och så bara... Jag tänkte nog snarare att Ja, det är väl lite premiär. Så här är det full fart. Oj. Jag tycker det är kul med de där som har liksom en liten lyxlås längst bak. Så att innan du åker upp den så öppnar du lyxlås och stoppar ner packningen. Så roligt de har. Det här är bakom, där har du din packning. Och de gillar verkligen att hoppa över den där. Och sen så pumpar du upp den. Hej. De vill att jag kastar bollen. Ah. Ja. Ja, nu tog Du sträcker inte ryggen nu. Nej, nej, men alltså det är ju viss teknik, men den svänger ju väldigt mycket. Ja, du måste ta korta tag och nära kajaken. Man får till det så småningom. Ja. Ska du paddla i det? Ja.
Vill ni att jag hjälper och håller i när ni går i kajaken? Ja, det ska det ju vara om de här luckorna för att... Ja. Trevlig. Ja, snygg landning där. Precis, jag tänkte, kom på det sen att man kanske ska vara försiktig, men på sand känner jag att då kanske man kan... Du köpte en ja, jo. All right. Och sen är det lite kul också så här så att den här gruppen som vi startade på fejan. Tack för idag. Den har ju gått bra, det är snart 300 medlemmar. Ja, det är kul. Om det är någon som inte vet det så är alltså Bengt den som har startat gruppen hopfällbara och uppblåsbara kajaker en gång i tiden, och det är lite tack vare det som vi är samlade här nu. Även om vissa är medskyldiga, vi har Micke här, undertecknade lite skyldig. Bengt har sett till att vi fick platsen vi startade ifrån. ÖKS, vilket är suveränt. Men 1, 2, 3, kajak! All right. Tack allihopa. Vi kortar ner lite grann. Det är ganska kajakintensivt idag. Det brukar ju vara mycket i den här kanalen, men det här är faktiskt rätt mycket. Det blir ganska kajakintensivt där. Ja, det brukar ju vara det, men nu är det lite mycket faktiskt. Ja, exakt. All right. Då ska vi in där bara. Lite mycket kajaker är nästan framme. Ja. Jag tror att de kommer nu. Jag har fastnat där ett ögonblick. Det verkade vara ett första hjälpanfall där borta.
This is an Itiwit X500 inflatable kayak from Decathlon. I'm very happy with it, but the main problem is that when I stop paddling, when I let go of the paddle, it doesn't stay on course because it doesn't have a rudder, it doesn't have a skeg. So I installed a detachable skeg right here, and it solves the problem, which I demonstrate now by paddling straight, releasing paddle, and it stays on course. Have a look. Thank you for watching. If you like this video, please like and subscribe in order to help others find the information on this channel. Stay safe out there and happy paddles!